Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och den traditionsenliga streamen där jag streamar den nya hjälten på PTR:en i competitive settings. Det vi gör är alltså att vi simulerar hur det skulle kunna se ut i competitive matcher när man använder den nya hjälten, som i det här fallet är Baptiste. Vi har tidigare gjort det med Ash, Wrecking Ball och Brigitte. Och nu är det såklart den här nya DPS-supportens tur. Och i de här matcherna så spelar jag med er tittare. Så låter det här någonting som ni tycker det verkar vara kul att vara med och testa den nya hjälten i komp och sånt där. Vilket vi gör när det kommer nya hjältar. Så se till att följa mig på Twitch. Twitch.tv/StarkeAdrian. Och med det sagt, vi drar igång videon. Så vill vi ha en Baskan. Vi ska ju kisa här. Det här känner jag bra. Nej, trippel support blir det. Är det? Håg loser fixar. Oj, jag har gått. En Baskan behöver vi. Du är en diva eller en håg. Helst diva. Stacked. Alltså jag kommer knappt ihåg vad jag har för abilities. Heal. Just jag är en healer! Folk brukar glömma bort det. Ingen idé, jag kommer inte va. Hej, jag kommer heals. Hedersord. Alltså på riktigt, jag glömde bort att jag var en healer där för en sekund. Det är därför vi har triple support ju. Ja, det är bra. Det är verkligen, det är mitt säkerhetsnät. Det är mitt säkerhetsnät. Jag har min ult, vi kan köra den i nästa fight. Okej, här kommer den. Ut med den! What? Oh shit. Jag vill ju ulta. Här kommer Nukas. Varför kan jag inte... Huge damage! Sorry. Varför kan jag inte ulta för? Jag vill ju kan du inte? Som en vänta, jag måste placera den. Det är som simulte. Dude. Luvix simulte. Luvix är väl två. Okej, jag kan Smurf. Ulta. Smurf! Du kan ulta. Smurfa. Jag kan ulta. Inte Luvix. Lulvix smurfa. Dude, ni skulle ha sett mig på streamen. Jag höll upp min keyboard i kameran och tryckte på Q, typ såhär. Han kommer bakom. Förstör den, skjut sönder den. Åh jäklar vad snabbt det gick sönder. Det kanske de alltid är. Ni är odödliga nu. Jag bara skjuter Ryan själv där. Åh, huge. Bastion, jag har dig. Snyggt. Försök defense magic så där då. Okej, hur många sekunder är den uppe? Det var inte länge. Nej. Det är typ 5. Skjut, tror jag det. Door shutter! Baby, det var ner. Åh, nej. Lite sent. Det var ändå en god tanke. Nice, jag var. Reinen är låg. Nice. Våran också. Här kommer hilsen. Nu kör vi. Huge, jag blir... Dörring! Åh, oh, nej! Ah. Den är låg. Deras bappe är låg. Jag fick honom! Jag är med bappe slayer. Takes one bappe to kill another. Ah. Ta utfältet. Woo! Åh, oh, jag är inte bra. Pog immortality. Ja, den var... Bastion kommer flanka. Nice speed. Bastion bakom. Oh my Bastion gosh, dem. Här ni får ett litet fält. Huge. Bastion, nej. Dude, var det deras Widow? Nej! Oh my gosh. Jag kör min ult själv nu för jag vill poppa här. Åh, hjälp. Nej, jag försöker... Nej! Skit det därifrån, jag hade 17 HP. Åh, jag räddade ditt liv där, Viktor. Det var en streps. Ja, du fan vänta alltså. Jag har tår på mig. What? Jag vill inte vara här, tack! Nej, jag hackade igen! Vad är det som händer?
Det går Genji med hilsen. Ja, Genji 1 också. Ett. Alltså jag känner mig så vilsen på en hjälte man aldrig kör förut. Odödlighetsgrejen, då healas man av den om man har under 20% detta. Symmetra känns as-OP nu. Varför? Hon blev buffad 20% damage. Aha, okej. Okay. Nice. Inte. Apan, apan. Huge. Är det någon som säger heal där nere? Kolla, ser mad heals. Åh! I actually didn't die. Nice hur, Adrian. Nice hur, Adrian. Alltså, du har så billiga kills. Sådär. Kom igen, Gedji. Tack, Victor. En kille som heter... Jag drar ifrån streak, hörs! Woof! Streak! Calculated. Jag skulle rikta tår, men det spansar är en jäkla noob, så han tar den från mig. Jag skulle köra... Jag skulle göra en vlogg för... Poppa, kör din ult, Grisman, där. Nice. Fast det går inte bra om man säger så. Vi kan ha sönder odödlighetsfältet så blir det lite lättare. Inte bra, verkar inte bra. Alltså, I'm doing proper heals. I think. I don't know, maybe not. Hey, ska vi göra lite content här av där? Vad har vi? Vi har kört Torbjörn-grejen. Vi kör den här. Åh, känn smärtan. Känn smärtan, de gömmer sig bara. Nej! Är du Romanio? Alltså det känns ju som att det är legit heals ändå. På typ en Ryan, gå bakom och bara skjuta honom. 60 heals per skott. Det är mycket. Hela ammo är vart är du? Dog du? Nej. Nej, jag skulle solulta Pixel. Jag måste bara få in liksom ability såna, hur jag använder ability såna. Som, alltså det där var typ andra gången på hela gamet jag använde odödlighetsgrejen, kändes det som. Oh fuck. Turretson. Jag vill få streak på rätt sida av den här nu. De har lagt ut sin, vi kan säkert ha sönder. Alltså jag får verkligen använda hela min hjärna för att komma ihåg att jag kan trycka på shift och heala mig själv. Att jag inte gör det med nadesen liksom. Det tar 98% av min hjärnkapacitet. Vad? Att inte... Nej men att komma ihåg att jag inte kan, vad heter det? Heala mig med mina nades. Jag kan heala mig med mig själv med mina nades. Här, vänta, vänta. Kan vi köra den här kanske? Här, vi kan spy in lava här på dem nu kanske. De är ganska gruppade. Huge lava! Huge lava! Ändå förhållandevis huge. Jag var hypad när ni började. Jag fick ändå content. Ej, här kommer den in! Här kommer fältet in! Klutschfält, Adrian! Tack, Adrian. Såg ni det i chatten? Huge fält! Very nice. Big field. Doggy Q. Mindog såg. Mindog recognized. Gillar det? Men jag gillar Baptiste. Jag gör det. Jag har min ult. Vänta, vänta. Här, vi lägger ut den här. Vi lägger ut den här. Ah, de rundar den bara. Trash ult. Det gör vi så här. Det gör vi så här. Dude, I'm hacked. Nej, nej, fast jag kan heala fortfarande när jag är hacked. Jag har bara hacked. Potatis. Dude. Nej. Jag flyger på taket på den. Doom 1. Kom då, Doom. Jalla ut där! Jalla ut fältet! Doom! Huge man. Oh my god, han tog mig. Du, jag solultar nu, vi hörs. Vad
Oj, just ja, vi skulle spela pointen. Jag kan delvis ta på mig det där. Om jag går runt här och lägger min ult här. Nu kör vi. Jag vill någon bussa dig. Gå. Magnus. Nej, jag hatar fältet. Jag skjuter bara ner i marken nu. Åh, vi har odödlig på fältet, på pointen. Huge mangus. Kom igen, clutching it for a team, boys. Ja, de lägger stor lila. Nej, jag har inga abilities kvar att latcha med. Det var allt för den här videon. Jag hoppas ni har gillat den. Jag hoppas ni har tyckt det varit intressant att se Baptiste in action lite mer på riktigt. För i videon jag gjorde tidigare så var det ju på PTR:en Baptiste versus Baptiste. Man förstod inte speciellt mycket. Så jag hoppas ni har gillat den här videon och kom jättegärna med förslag på vad för typ av Baptiste-content ni vill se här på kanalen. Så syns vi snart igen. Toodles!